Är du här? Vi laddade, supportet är med. Fler ska hämtas upp. Alltså. Så, då var vi på väg. Supportet är med. Hej, gommor. Jag heter Nathalie, jag kommer från Göteborg och jag är 23 år gammal. Titta på den här symbolen. Man håller ju på att söka till Idol nu, va? Det är det sjukaste som har hänt. Jag har liksom inte känt mig mogen för att söka innan. Det är nog bara att jag inte har känt mig så pass stark i mig själv att jag har kunnat göra det innan. Nu är det dags. Det bara kom till mig att nu kör vi. Vi testar. Vi ser hur det går. Yeah. Hej. Tjena. Hej. Tjena. Hej. Ja, gärna. Nathalie. Bra blick. Mm. Hej, Nicky. Blicken, hej. Hur länge ligger kvar, Alex? Jag måste ju. Ja, det är bra. Hej. Nathalie med gitarren. Jajamän. Som vanligt är det väldigt många i Göteborg som kommer på audition med gitarren. Mm. Yes, och jag kommer med en sträng kort till och med. Oj! Den rök liksom när jag öppnade caset när jag kom hit. Men den här gitarren betyder väldigt mycket för mig. Jag har haft den sedan jag var 11, för då gick min pappa bort. Aha. Och han var musiker. Och det är hans gitarr. Det är hans gitarr. Jag känner inte, vad är det för märk? Jag vet inte. Ja, den gick han bort när du var 11, sa du? Ja. Det där kan man inte bara, förlåt. Nej, jag vet. Vi lämnar gitarren så pallar du? Ja, jag pallar. Okej, berätta. Han var musiker också? Han var musiker. Han hade så mycket instrument. Han var gatumusikant i ett indianband. Nej. Så allt är hos min mor och morfar. Och bara liksom våga öppna den dörren och typ gå igenom allting. Och då kändes det. Då blev det att jag plockade gitarren. Det är det enda jag har vågat plocka ut än så länge. Wow, det är ett steg. Ja, det är ett steg. Okej, wow, så okej. Den. Jag hade haft musiken i min vardag så mycket. Han sjöng och spelade för mig hela tiden. Så det är ju tack vare min pappa som jag håller på med musik. Och jag har skrivit lite musik. Och den handlar ju om det. Om att jag är ledsen över att jag har förlorat min pappa och att jag saknar honom. Men det känns som att det går åt rätt håll. Jag känner att det är så på något sätt jag vill kunna få kontakt med min pappa. Typ. Jo, men min pappa är med mig idag. Det känner jag. Absolut. Vad lyssnar du på för någonting nu för tiden då? När du lyssnar på mycket musik? Jag tycker om indie-pop. Jag lyssnar mycket på First Aid Kit. Jag ska köra en låt av dem nu. Ja, Fireworks. Ja. Okay. Right. Varsågod. I could have sworn I saw fireworks from your house last night, and the lights flickered and they failed. I had it all figured out. So I do this to myself every time. I know the way it ends before it's even begun, and I'm the only one at the finish line. How? I do this to myself. I am the only one at the finish line. Ah. Oj, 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 vilka rysningar. Jag tror inte vi förstår vad du gjorde just nu. Jag försöker liksom sätta ord på det här, men det är nästan lätt att jag liksom inombords så plötsligt börjar tänka på min egen far. Och bara känna att jag själv börjar snart gråta. Det är någonting, du får mig iväg. Och bara känna mig ängarna. Jag tänkte på dig med din pappa. Och liksom,
det du levererar här nu, det är fasiken på en nivå som sällan skådat. Det här var en perfekt audition. Tack. Och du är en gåva till musiken. Så den är ju din. Ja, så den är väl, din. Så speciell, ja, så speciell är du. Vi längtar efter dig. Så speciell är du. Ja. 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 Mm. Bästa vi sett på hela dagen, Nathalie. Tack så jättemycket för att jag fick komma. Nathalies audition var extremt starkt. För hon har just någonting som tilltalar mig in i själen. Så det blev ju ett väldigt känslosamt och ett fantastiskt fint avslut här i Göteborg. Slutaudition, här kommer jag! Älskar du också Idol? Subscriba här eller titta på massa mer här.